Vem har vi framför oss? Rickard Lidberg heter jag. Gud vad kul. Hur gammal är du? 27 år. Har du några intressen? Musik. Musik. Och sen har jag bilintresse. Bilintresse? Ja. Vad tycker du om Idol? Kan du någonting om Idol? Tycker du det är kul med Idol? Ja, jag älskar Idol. Jag har följt Idol sedan starten. Är det sant? Ja. Gud vad kul. Vad kommer du då att leverera för oss tre eminenta personer? Jag tänkte köra en låt av Cat Stevens som okay. heter Father and Son. Father and Son med Cat Stevens. Mm. Kör igång med den. Ja. I was once like you're now, and I know that's not easy to be calm when you found something's going on. But take your time, think a lot. Why think of everything you got? For you will still be here tomorrow, but your dreams may not. How can I try to explain when I do it turns away again? It's always been the same, same old story. From the moment I can talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I had to go away. I know I had to go. I know I had to go. Rickard, hur tycker du jag gick från en skala från 1 till 10? Eller hur tycker du gick? Jag tycker att det gick bra, men jag var nervös. Du är inte tillräckligt bra sångare. Du är inte det i år. Mm. I år, för du kommer se den och titta så kommer du märka vilken hög kvalitet vi håller. Mm. Men fan, du är vår största fan. Det ska vi vara rädda om. Ja. Så se till att få någonting gratis när du går ut här. Jag bara säga, ja, idag är du rockstjärnan. Idag ser det inte roligt ut och passa på dig. Ta vad du vill. Japp. Mm. Ja. Så gör du. Laila. Tack för att du kom. Ja, tack så mycket. Tack själv. Tack ska du. Ja. Ja, hej då. Hej då. Hej då. Hej då.